för att få den här renoveringen och gå framåt, för annars kommer vi stanna. Vi måste tömma rummen. Och de rummen råkar vara Jonas saker. Får jag bara säga att ni får inte röra bebisakerna? Nej, men då måste de flyttas, för ingenting får vara i de här rummen tydligen. Mm. Alltså jag tror att Jonna har gömt de här grejerna i rummet. Alltså gömt dem liksom i hörn och under grejer. För man såg ju inte det förrän man liksom började bära ut grejer. Ska du ha den här? Men alltså, vad sa jag från första början? Alla barnkläder. Nej, jag har sagt alla barnsaker. Det kommer explodera. Det ligger som ett minfält. Alla är redan här uppe. Helt överarbetade. Det är inte frågan om någon kommer explodera och göra kaos. Frågan är vem. Du rör inte Jonnas saker. Du andas inte på Jonnas saker. Och du flyttar absolut ta mig fan inte Jonnas saker. Vad ska ni göra med den jävla fula bordet? Jag vet inte. Vi ska åka till soptippen med skiten. Du törst ju inte för att du tror det för Jonna. Nej, jag bryr mig inte. Vad ska hon göra med det här? Den här vägbetonmannen. Grejen är ju att rör du Jonnas grejer så har hon verkligen det här mottot. Rör du så dör du. Johnny! Det här måste också iväg. Nej, det är ju Lunabells dopkista. Ja, men det är Lunabells alla barnsaker. Jag bryr mig inte. Om du rycker får du lyfta lite försiktigt. Jag står där i fönstret liksom och det är när jag tänker i huvudet. Snälla Daniel, släpp kistan och fokusera på helheten. Öppna den bakdörren så behöver vi kistan igen. Grejen är, jag vill bara få bort grejer. Ja, men ska du spara lite plastblommor? Ja, vi försöker bara få bort grejer härifrån innan det blir kaos. Alltså, tryck in det bara någonstans. Och jag ser hur Jonna bara kokar. Och den här också. Alltså fan! Alltså kistan är ju Lunabells doppresent. Vem har hon fått en kista utav? Hon fick den av mig, älskling. Va? Som jag förklarade för dig. Den här vill jag att hon ska ha sina smycken i. Jag vill att hon ska ha sina första bla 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 där i. Då ställer jag den helt enkelt i hennes rum. Men varför är det inte hennes rum då? Därför att du sa att vi inte skulle ställa den där då. Har inte jag sagt till dig? Vi köper en kista och har hennes leksaker i. Men resterande då? Det behövs 100 kvadrat snart för att du vill allting. Det är bara under renovering. Jag ska ju ställa upp den idag på hennes rum, säger jag. Bara, men, förlåt, Johanna, allt man ger dig ska användas idag och helt plötsligt. Ja, kan vi inte bara få lägga alla? Ska vi ha skafferi i förrådet också? Nej, men, Kan jag få prata? Men du måste ju rensa. Men då rensar ju jag där. Då går jag upp och gör det så fort hon har vaknat. Men jag tänker inte göra det. Oh my god, stackars den där nannyn där. Att vi alltid står i den här diskussionen. Alltså, jag tänkte bara... Välkommen till arbetsintervju. Alltså på riktigt. Innan undrar jag. Jag skulle faktiskt inte kalla det här en vanlig dag. Det var en ovanligt vanlig dag. Och jag känner bara att för allas bästa så hade det varit bra om den här dagen inte ens existerade. Ja, det är väl som man brukar säga. Det kan ju inte bli värre imorgon i alla fall. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Lunabell också.